Att inte alltid fokusera på att det är bilar i en massa filer åt olika håll, utan att det också är människor som kan promenera, röra sig, sitta och titta på varandra. Det verkar vara någon sorts centrumbildning som inte ska kosta pengar bara, som det här förslaget går ut på. Det tycker jag är jättespännande. Jag tycker man ska kämpa för det här.